Stefan Romare, MMA-nytt här i Palla Pelicane i Rom. Jag står här med Sveriges första vinnare i årets EM, Daniel Shamkalov från Västerås Fight Club. Första stora turneringen för dig, du går in, du sätter standarden direkt. Hur känns det? Det känns riktigt bra faktiskt. Det jag satsar mest på var att få in mindgamet. Jag tränar jättemycket på att rensa tankarna och vara uppnå tomhet inför mina fighter. Och jag fick in det, jag gick in. Och sen så kollade jag också mycket på motståndaren. Jag försökte få ögonkontakt och se hans blick. Och alltså, han var tom, hans blick gick höger och vänster, han var skitnervös. Och alla är nervösa, men jag hade allt under kontroll. Så jag gick in, jag tänkte direkt, jag körde takedown, kände på hans styrka. Det blev en ganska lång, jag försökte få in en anaconda. Jag trodde det satt, men det gjorde den inte, han lyckades ta sur. Men efter hela den scramble, jag såg att han var helt slut. Jag hade fortfarande mycket gas tank, men jag kände mig lite spänd. Men vi körde på. Sen andra ronden gick in, trak upp mig mot väggen, la ett par knän, drygade, grisade med händerna mot ansiktet. Det kändes riktigt bra. Sen fick jag ner och då kom de här ground and pound, bara do, do. Det började bli skittråkigt för honom. Så han vände sig, gav halsen och drog in, fiskade in och gjorde naked. Din tränare, han ser ju ofta inga jävla submissions, men det blev submissions ändå. Jag gissar att du är jävligt nöjd med din prestation, du såg jävligt skarp ut, du träffade honom ståendes. Hur laddar du upp nu för nästa match? Och hur känns liksom gas tank, skador, hur känns alltså, jag tog en smäll och det var inte särskilt hård. Resten, jag är frisk, jag kan gå en till match nu om det krävs. Jag ska göra samma sak, var tomhet, inga förväntningar, bara gå in och göra min grej liksom. Bara visa mitt game och vad jag går för. Mitt mål när jag går in i fighter, jag tänker, särskilt när det är jobbiga fighter, jag sätter aldrig det här målet, jag ska vinna. Jag ska bara vara en fitta, bara så fittigt och dryg, man kanske får säga det. Så dryg jag bara kan i min game. Det ska vara jobbigt att vinna mig, man ska kämpa för att besegra mig. Och det brukar räcka till, inte många orkar tre gånger. Nu vi har ett par kanske 7 fighters kvar, du kommer bara sitta och njuta och heja på dina kamrater. Ja, bara heja, få in mig lite bananer, lite vatten, jag drog med mig en hel vattenmelon för att jag inte mig. Men inte äta för mycket, igår åt jag lite för mycket så jag fick springa fucking svettdräkt i morse och det började bli lite stress med vikten för dels vågade helt snea. Men jag fick in vikten, men nu ska jag ta det lite lugnt med käket. Jag känner mig full med energi och det räcker tills imorgon. Så du sa att det är Italien eller Bahrain imorgon. Har du hunnit kolla in motståndet och vem skulle du föredra att möta? Jag har faktiskt träffat den här Bahrain. Han är till Dagge och han var trevlig faktiskt. Men som daggare, det är den dagisanska skolan. Det är bara brottning, brotta ner, kontroll. Har du superbra kontroll, då kommer ground upp handen. Men stående, det är bara vev och det är ganska slarvigt och de är väldigt spända. Så ifall jag kör samma... Lite mer avslappnad imorgon än idag, bara håller mitt avstånd, är skitdrygg, alltid redo för scramble. Det kommer bli skitdrygg för den här barinaren ifall han vann. Jag vet inte riktigt vem som vann, jag måste kolla upp det här. Italien vet jag inte hur han är, men jag förbereder mig för Bahrain, för det är ju ryssarna som vinner just nu. De går som ett jävla omlok. Kanske skulle vara skönt att tysta hemma publiken, vi är ändå i Italien. Att vinna mot på någon annans hemmaplan är alltid en skön känsla, Isse. Det är det alltid, men vi får se. Italien, det är inte samma sorts skräckingivande namn som Ryssland om man säger så. Men jag underskattar inte, jag är jätteförsiktig med att underskatta mina motståndare för det blir alltid ett helvete om man gör det. Jag tar alla mina motståndare seriöst och jag plockar ner dem, plockar ner deras game och bygger en gameplan utifrån det. All right, fortsätt. EM fortsätter nu. Håll koll på mmanic.se. Glöm inte att följa Daniel Shamkalov på alla sociala medier. Stort grattis till vinsten. Tack så mycket. Lycka till imorgon. Tack.